också. Det lät ganska illa när man hade den bredvid öra så här. Jag kan tänka mig. Alltså, det är över ljud. Ja, de låter mycket. Vad händer nu då? Vad gör du Jonas? Så här gjorde jag! Alltså... Pilotfel eller? Ja, absolut! Fan, var det kvick eller? Pilot error! Så här! Och så gjorde hon så här en stund! Jaha! Ebbe! Jag har mottagare över till dig! Och du menar så att han drog så fort. Jag delar vinge på den där Texan också. Någonting. Det vet inte. Han är ute efter min flygmaskin. Du står det så. Ja. Här får väl stå så här. Wow! Applåder åt honom!